sa när vi sträckte ut våra armar. Vad var det vi sa när vi två tittade ut ifrån berget? Vad var det vi skrek när drömmar bar oss bortom stan? Och en dag ska vi härifrån. Vi sa vi ska ta över, vi ska ta över världen. Vi ska bli stora, vi ska bli mäktiga. Och vi ska göra jorden hel. Ja, vi ska göra vattnet rent. Ja, vi ska bli skada. Glömma. Vad var det vi såg i soluppgången vid sjön? Vad var det vi skrek där på vägen hem över fotbollsplan? En dag ska vi härifrån. Vi sa